All you need is love. Peace, brother. Peace. Peace and love and understanding. Välkommen till universitetsstaden. Växjö består ju av tre städer, inte så många som känner till det. Staden Växjö, universitetsstaden och campus som vi nu besöker. Och sen kommer vi också till Arenastaden som är den tredje staden. Så vi har alltså tre städer i själva staden Växjö. Växjö har Sveriges enda universitetscampus. Kommunen tycker det är väldigt viktigt att satsa pengar på universitetet och på campus. Idag har vi ungefär 15 000 studenter ute på campus. Vi har mer än 1200 anställda på själva universitetet. Och i företagsparken Videum finns det väldigt många företag. Och vi hoppas på att företagsdelen ska öka på Videum. Själva universitetsstaden kommer att växa ihop med staden Växjö. Allt eftersom det kommer att bygga nya hus längs Teleborgsvägen in mot staden. Vi kommer också äntligen att få nu en träbro över sjön Trummen. Jag träffar varje månad människor som har bott väldigt länge i Växjö som aldrig har varit ute på campus, ute på universitetet. Därför tycker jag att du ska ta dig och åka ut hit en lördag eftermiddag eller en söndag. Gå runt och titta på campus på universitetet. Många vackra hus, väldigt spännande miljöer. Och varför inte ta en sväng in i vårt universitetsbibliotek eller bara gå omkring på området. Ta en sväng upp på Teleborgs slott som man kan besöka då och då. It's a rich man's world. Så, Teleborgs slott, 110 år gammalt, ett av de yngsta slotten faktiskt i Europa. Många tror att det är kommunalrådets tjänstebostad, men det är det inte. Slottet är alltså en del av universitetet idag och en juvel. Inte många universitet i världen kan skryta med att man har ett eget slott. En gång i tiden var faktiskt Teleborgs slott ett skidhotell. Då folk åkte på 30-40-talet ifrån Europa upp till Sverige för att bo på skidhotell och åka skidor i omgivningen här ute. Det är knappt som man tror att det är sant, men så var det faktiskt. I know. Yes. Jag är ordförande, jag är moderat kommunalråd och växer ordförande för kommunstyrelsen. Växjö är ju Europas grönaste stad. En av de viktigaste ingredienserna i detta det är den moderna trästaden Vällebroa. Vi står nu mitt ibland Nordens högsta hus i trä. Energisnåla hus utan egentligen någon behov av extra uppvärmning. Väldigt väl isolerade. Alldeles bakom mig så ser ni Veab. Nyckeln till Växjös framgångar som Europas grönaste stad. Veab värmer ju upp med bioenergi i princip hela staden. Vi får alltså all vår värme och mycket av vår elektricitet av Veab som ligger bakom mig här. Vi går alltså över från en oljebaserad ekonomi till en biobaserad ekonomi. Och också ute på vårt universitet så sker det en väldigt stark forskning på bioenergi, skogsteknik och liknande. Och vi är ledande i världen på detta just i Växjö. Visst är det roligt? Ja, vi går nu ner till stranden, sjön Trummen, och husen ligger bara några meter ifrån stranden. Och det är fantastiskt att kunna bo mitt inne i en stad, bara några meter från stranden till en sjö. Det var den som satte igång Europas grönaste stad. Här vaknade Växjös fantastiska miljöintresse. På 60-talet renades sjön Trummen. Vi har också ambitionen att bygga ett promenadstråk runt sjön Trummen, precis som det som finns runt Växjösjön idag. Är man på landet eller är man inne i staden? Det är det som är frågan. Ni är mitt inne i staden Växjö. Lågenergihus, Europas största trähus, som ligger precis vid strandkanten av sjön Trummen. Visst är det en underbar boendemiljö? Det är otroligt egentligen. Att kunna bo alltså, vi är mitt inne i stan. Vad tror man är på landet egentligen när man står och tittar ut här, va? Bara ser skogen bakom. Jaha,
har man suttit många gånger på läktarna och ibland har man gråtit och ibland har man varit jublande glad. Och man har nog varit ledsen fler gånger än man varit glad faktiskt. Ja, det är med tanke så. På hur det går till fotbollen. Ja. Friidrotten har varit betydligt gladare. Ja. Men förhoppningsvis så ska det kunna bli ett bra område både för friidrott, fotboll och ishockey framöver här. Ni gillar inte friidrott va? Ja! Alltså ni gör det ja. Ja, så var det ja. Ja, hur har den här skolan varit de här veckorna? Det har varit jättekul! Ja. Då är ni välkomna till det som ska bli Arenastaden. Vi står på löparbanan på gamla Värnsvallen, eller om det nu är nya Värnsvallen, men hur som helst så ska det väl bli en ny Värnsvall, Arenastaden. Och jag hoppas att vi ska få bättre möjligheter både för ishockey, fotboll och friidrott. Det är fantastiskt att se så många ungdomar som är intresserade av friidrott. Och jag tror träningen fungerar rätt bra idag. Men framförallt så behöver vi bättre träningslokaler för att kunna träna också vintertid. Och det ska Arenastaden kunna erbjuda. Och sen kommer vi också kunna få tillgång till affärer, till bostäder. Och ibland så frågar någon, varför kan inte kommunen bara bygga nya idrottsanläggningar? Ja, det är så att det finns inte tillräckligt med pengar för detta, utan man måste göra det tillsammans med näringslivet. Och därför hoppas jag att Arenastaden kommer att fullföljas på ett eller annat sätt. Vi behöver bättre möjligheter både för friidrott, ishockey och fotboll i Växjö och en allmän upprustning av det här området. Så att välkomna till Arenastaden när den nu blir klar. Det kan ta lite tid, men det kommer hända någonting förr eller senare. Ja, nu fick ni reda på vad som ska hända också här lite grann. Född stjärna. Är du född stjärna? Är du bra på kubb? Jag? Ja. Men det är ju kubb är ingenting för mig. Vem håller du på mellan Spanien och Tyskland då? Du börs på. Jag håller på Spanien. Det är samma här. Nu står vi bakom Arabiskolan i Arabiparken. Det är faktiskt min gamla högstadieskola. Jag flyttade till Växjö 1964. Då fanns inte Dalbo centrum eller någonting som ligger, utan då fanns bara Arabiskolan och de husen som fanns ute efter Mörnes väg. Så det är alltså min gamla skola. Och nu har vi fattat ett beslut med att bygga en allaktivitetshall här just på den här platsen som ska vara för kultur, fritid och idrott i Arabiområdet, men också för hela stan. Och jag hoppas att det här huset ska kunna bli ett lyft för hela stan. Vi behöver mer idrottsyta i Växjö. Vi har inte byggt någon ny inomhusyta sedan Hovshagehallen byggdes för ungefär 10 år sedan. Och faktiskt är det så att nu i år så påbörjas byggnationen av hallen här. Och vi får en ny idrottshall för handboll nere vid Kungsmanskolan. Och vi får också en ny idrottshall i Jämla. Så på ett år blir det 3 nya hallar i Växjö och det känns jätteroligt. Ja, välkomna till dagens första tävling, klubb. Idag har vi med oss Bo Frank som ska testa och kasta också. Vi börjar alldeles strax, glöm inte att anmäla er. Det är kubbspel här på gång. Ja, jag förstår det, ja. Att det är någonting. Men jag ska... Det finns säkert en seniorklass också. Har du 80 år. 80 år? Det går inte. Det går alldeles utmärkt. Min mor 82 spelar kubb. Ja, hon ska bli proffs. Ja, självklart. Självklart. Nej, men du, man måste ha, alltså, man måste tro på det, man, alltså, det gäller att ha lite kaxig inställning. Ja, precis. Lagom kaxig, va? Har du spelat fotboll, eller? Nej, jag är dålig på det. Men är det här kubb? Men så sätter man upp kubb. Ja, men så gör man inte. Nej, det är individuellt, så kör man. Ja, det här är nervöst nu. Lite övning skulle kunna bli 5-5. Det var rätt bra då, va? Jag är så när jag håller på med kubbel vad som helst. Alltså, jag hatar att förlora. Jag går in på blodigt allvar vad det än är när det är sånt. Kocket eller kubbel eller vad det än är. Eller kortspel. Och som ni ser är ju Arabiskolan i sig ganska så nedsliten. Min gamla skola, den var väldigt fin när jag gick där. 1960-talet byggdes skolan. Och nu är det dags för en renovering, så jag hoppas att om 1 eller 2 år så ska Arabiskolan renoveras och byggas om så att den blir en bättre och mer modern fungerande skola. Så
sen har vi Arabegården. Nej, vad tjusigt. Tack så jättemycket. Det behövde jag faktiskt. Du behövde det? Ja, jag har, alltså, jag har ju barn eller ungdomar som bara allting bara försvinner. Så, välkommen till Museiparken mitt i centrala Växjö. En park som inte borde vara helt öde en sommardag som idag. Därför har jag den ambitionen att den här museiparken ska kunna öppnas upp för kultur, för rock, visor, musik, teater och liknande och bli en levande park mitt inne i Växjö. Vi står alldeles bredvid Emigrantinstitutet. Bakom mig ligger Smålands museum. Om vi tittar åt vänster så ser vi gamla domprostgården där Per Lagerkvist föddes. Och det minns han inte alla städer som kan skylta med Nobelpristagare i litteratur. Men ack så illa vi använder gamla domprostgården idag. Det är privatbostad när det borde vara ett museum över Per Lagerkvist istället. Det är fantastiskt. Första gången som jag skrev en motion om att göra ett minnesmärke över Per Lagerkvist i gamla domprostgården så blev jag uppkallad till museichefen och utskälld. Därför det skulle vara möbelmagasin och privatvåning åt för detta museichefer. Sen skrev jag en motion 10 år senare, för ungefär 10 år sedan, och då så sa man okej, vi måste ändå göra någonting. Så då öppnade man upp ett litet Per Lagerkvist-rum i det här huset, men alla var lika sura. Och jag är fortfarande sur, därför jag tycker huset inte alls används som det borde. Istället för att ha våra privatvåningar åt människor med anknytning till museet så borde faktiskt hela huset vara ett minnesmärke över Nobelpristagare. Och det har vi inte så många av i Sverige och i alla fall inte i Växjö. Så jag hoppas att den här parken och kan utvecklas med alla de möjligheter som finns där så att vi får spännande och attraktiva besöksmål för kulturen mitt i centrala Växjö. Jättenära Växjösjön och det fantastiska stråket runt Växjösjön. Vi har en oas mitt inne i staden som kan utvecklas på alla sätt. Växjösjön nästa. Let me take you down, 'cause I'm going to strawberry fields and nothing to get hung about, strawberry fields forever. Välkomna till mitt strawberry fields, eller till mitt smultronställe Växjö, Växjösjön. Här går jag eller springer runt i princip varje dag när jag är hemma i Växjö. Fantastiskt stråk runt Växjösjön. 4652 meter är det runt sjön för den som är intresserad av det. Bakom mig planeras en restaurang, ett trendigt café. Och runt sjön kommer det att bli så småningom en skulpturpark som kommer att fyllas på med skulpturer allt eftersom. Växjösjön är ju sannoliken en stor tillgång för Växjö och det är fantastiskt att kunna gå här runt sjön och se alla människor som vandrar runt på dygnets olika timmar. Man hör människor från universitetet som pratar olika språk, mycket studenter som går runt sjön och många som motionerar och springer och går med barnvagn. En fantastisk mötesplats. Vi har stränderna. Vi kommer säkerligen att få se en bättre parkanläggning ansluten till Södra Skogsägarnas stora fina kontor. Och vi kommer se utsmyckningar både i och i närheten av sjön och stranden framöver. Och jag tycker att du som ser det här programmet, välkommen till mig, Bo Frank, att mejla till mig eller ringa till mig och tala om hur tycker du stråket runt Växjösjön ska kunna förbättras eller förändras, lägga till eller dra ifrån. Nu ska ni allihopa vara välkomna också till inte bara Europas grönaste stad utan också till Europas soligaste stad. Vi har mycket sol i Växjö och när det inte är sol så regnar det och ibland regnar det och då blir det bara grönt och vackert. Men det är inte regnet som gör att vi blir kallade Europas grönaste stad utan det är faktiskt så att
vi är väldigt duktiga på att sluta använda fossila bränslen eller minska användningen av fossila bränslen som jag pratat om tidigare. Det här lilla paraplyet tycker jag är också en väldigt vacker och fin bild av Växjö. Och skulle det regna någon gång i Växjö, vilket händer ibland, då kan man använda det här vackra paraplyet och då blir man genast mycket gladare. I'm singing in the rain. It's a heartache. Nothing but a heartache. Hits you when it's too late. Hits you when you're down. It's a fool's game. Nothing but a fool's game. Standing in the cold rain. Hi. Feeling like a dog. Tjena Buffy. Ja, vad fin du är, Buffy. Vad fin du är, Buffy. Hur gammal är du då? Vad säger kossan? Bää. Ja, som nu var jag, just det, så var det. Ja, här står vi nu vid Växjö station, eller vid resecentrum som du ska heta nu för tiden. Jag begriper inte riktigt det, men här står vi i alla fall. Det här är också platsen då det nya World Trade Center ska ligga. Ett tillskott till Växjö som kan bli en riktig vitamininjektion. Stationsområdet är i sanningen ett ganska fult och nedslitet område idag. Här skulle kunna bli mycket mer av stad och framförallt en betydligt vackrare del av staden. Och på andra sidan spårområdet så kommer det att byggas nya bostäder, rätt mycket lägenheter. Kanske en stadsdel för uppåt 1500 personer längs Södra Järnvägsgatan. Så att mycket kommer hända mitt inne i själva Växjö centrum. Nya bostäder, en snyggare station, ett bättre angöring för bussar och tåg än vad som är fallet idag. Och ytterligare någon bro över själva spårområdet. Och då når man också snabbt över till Smålands museum, museiparken och det fantastiska stråket runt själva Växjösjön. För varje år som går så kommer vi få fler och fler och snabbare förbindelser till Malmö och Köpenhamn. Vi kommer att växa ihop med Malmö och Köpenhamnsområdet, Örestad. Och från kommunens sida kommer vi satsa mer och mer pengar för fler och snabbare förbindelser söderut till Malmö och till Köpenhamnsområdet. Och visst känns det skönt att den här väldigt öde och extremt fula bussplatsen i Växjö kommer att kunna bebyggas, men på ett sätt som gör att bussarna ändå kommer att få plats framöver. En stor asfaltyta. Fult, ja. Jag undrar vem som har hittat på det ska se ut så. Ja, det är hemskt, det är hemskt. Ska du göra åt det? Det blir World Trade Center här. Så då får bussarna bli under tak. Så att jag hoppas att ni får uppleva tillsammans med mig hur World Trade Center tar fart så småningom på den här platsen mitt i centrala Växjö. Spännande, eller hur? Strawberry fields forever. Let me take you down to the strawberry fields. Där var de, jordgubbarna. Är de goda? Som ni ser har vi nu kommit till Stortorget, en ganska förfärlig, trist plats som det ser ut just nu, mitt i Växjö. En stenöken med bilar, när det istället skulle kunna vara ett väldigt levande torg med människor, torghandel, kaféer, utomhusserveringar. Min ambition är att få bort bilarna förr eller senare från Stortorget. Och det ska kunna bli en plats för möten människor emellan istället. Ett torg finns ju ganska många om man tittar ner i Sydeuropa. Italien, Spanien, Tyskland, så inte skjutsingen har man torgen sprängfyllda med bilar som det ser ut här just nu i Stortorget i Växjö. Och man kan också titta på Stortorget i till exempel Halmstad, så ser man att det är väldigt vackert med torg som inte bara innehåller massa bilar. Och här tutas det och körs precis som vanligt. Så, här ser vi nu gågatan i Växjö. Ganska mycket människor en sommardag som idag. Och Växjö är också känd som kanske den soligaste staden i hela Sverige. Så det är väldigt sällan man behöver ha ett paraply.
Men ska man ändå ha ett paraply så har jag valt ett väldigt fint paraply där man ser hela staden. Och det här paraplyet, när man använder det, då blir det absolut inget regn överhuvudtaget. Storgatan är ju en gata som förr var den enda gatan som man körde bil i när man skulle från den ena kusten till den andra. Lastbilar, timmertransport och liknande, allt gick genom Storgatan. Sen byggdes Mörnäs väg och sen byggdes Norrleden och nu måste det byggas ytterligare kringfartsleder kring Växjö. Och det är roligt och spännande med en stad som Växjö växer. Och jag hoppas på att Växjö ska alltid ha väldigt mycket puls i centrum. Ja, ja. Ju fler invånare vi blir, desto mer puls och drag blir det Växjö centrum. Varmt välkommen till Växjö kommunhus. Vi står här nu utanför entrén och björnen finns i närheten här. Inte Sveriges vackraste kommunhus, men det fungerar ganska bra. Så nu ska ni få komma in och se hur jag har det och jag sitter här på tredje våningen. Välkommen in. Hej. Då är vi inne i kommunhuset. En av de längsta och tråkigaste korridorerna faktiskt i hela Växjö tror jag. Men den fyller sin funktion och här sitter i den här korridoren politiker, tjänstemän, kommunchef och sen har vi också vårt planeringskontor här uppe som jobbar med Europas grönaste stad bland annat. Och nu är jag på väg in i mitt rum och det är bara till att hänga på. Hola guapa! Hola! Så, nu har vi kommit upp till mitt rum i kommunhuset på tredje våningen och jag sitter här tillsammans med min Marta Helena. Det här kommunhuset byggdes faktiskt som regionkontor till SJ 1964, så att min far som gjorde att vi flyttade till Växjö, han har faktiskt jobbat i den här korridoren som anställd på Statens järnvägar på den tiden. Och nu sitter jag i det här kommunhuset och i den korridoren jag sitter, där finns det politiker, kommunchef och kommunens diarium. Jag har lagt några stycken och har bilen faktiskt och delat ut, de är jäkla snygga de här papperna. Skitfina är de alltså. Så är det. Ha det bra. Hej då. Så här tillbringar jag så lite tid som det faktiskt är möjligt. Därför jag försöker att vara ute och träffa människor, göra företagsbesök, besöka kommunala förvaltningar och liknande. Och datorn har jag ju med mig överallt så att jag behöver inte komma hit för att sköta datorn utan det kan jag göra var jag än är någonstans. Jag har då varit kommunalpolitiker väldigt, väldigt länge i Växjö. Jag började engagera mig politiskt redan när jag gick på gymnasieskolan. Efter Arabiskolan så fortsatte jag på Katedralskolan och blev politiskt engagerad redan i ungdomen. Så att i 34 år har jag arbetat med kommunalpolitik i Växjö och som jag känner idag så vill jag fortsätta väldigt, väldigt länge till därför att det är väldigt spännande och roligt. Något som också är väldigt roligt i Växjö det är att vi har en väldigt bra sammanhållning mellan de politiska partierna. Det är klart att vi är sura på varandra när vi har valrörelser och efter ett val så är det väldigt surt. Men sen lägger sig alltihopa och jag tycker det är bra att man har lärt sig att både vinna och förlora. Därför man blir lite mer ödmjuk om man vet att man kan förlora nästa val. Så kanske man inte riktigt är så pass kaxig som man skulle kunna vara om man alltid trodde att man satt säker i sadeln. Min bästa egenskap är samtidigt också den sämsta. Jag är väldigt, väldigt otålig. Jag vill att saker och ting ska gå väldigt, väldigt snabbt. Det ska fungera med en gång. Och jag tar kanske lite för... Du tycker det, ja. Och jag tycker jag tar kanske ibland lite för lite tid på mig att lyssna på vad andra tycker. Därför är jag så fylld av mitt engagemang och vad jag vill åstadkomma och vad jag vill göra. Så att jag skulle behöva nog lära mig att lyssna lite mer, men samtidigt så har jag ett enormt driv och engagemang. Och det ska mycket till för att stoppa mig om jag får en idé som jag vill sätta i sjön. Jag tycker om att resa väldigt mycket och det gör vi så mycket vi kan tillsammans. Kanske mest utomlands och du tycker att jag är borta alldeles för mycket misstänker jag. Ja. Jag tycker om att läsa böcker, gå på kulturevenemang och på idrottsevenemang av olika slag. Tycker också om att, ja, fotboll. Tycker också om att laga mat till Marta Lena och öppna flaska gott vin. Sen försöker vi få andrum ibland genom att åka ner till sommarhuset i Blekinge. Och där stänger vi nästan helt dåligt in oss och bara är helt enkelt. Vi försöker också att när jag och vi är i Växjö att ta en promenad runt Växjösjön varje dag.
Det är också ett väldigt bra sätt att få motion och också ett bra sätt att träffa människor på faktiskt. Första gången jag träffade Magdalena som då kommer från... Mexiko. Ja. Och man får inte säga något ofördelaktigt om Mexiko. Jag började med att säga att jag har ni mexikaner i Sydamerika, men då tog det ju ett herrans liv alltså. Ja, det ligger, Mexiko ligger i Nordamerika så att alla ska veta det. Och det är Amerika, det är mer än bara USA. Det är Mexiko, Centralamerika och Sydamerika. Ja, och ni mexikaner tycker att de här gringosen har tagit i princip det som var Mexiko, New Mexico, Texas och annat som tillhörde Mexiko förut. Ja, helt enkelt USA. Ja. Sen är det rätt fantastiskt att sitta och prata med dina släktingar därför att, och även när vi har besökt Mexiko, man kan sitta 20 personer runt ett bord och alla pratar samtidigt. Ja. Konstant hela tiden. Ja, konstant. Och vissa pratar också i sömnen. Du också. Ja, både du och jag. Ja. Vi har ett samtal när vi sover också. Ja, jo, vi har det. Mm. När jag träffade Magdalena första gången så tyckte hon att det är konstigt här i Sverige att borgmästarna de går omkring som i princip vanligt folk och cyklar, går till jobbet. Inga chaufförer, inga flotta tjänstevåningar eller tjänstebilar eller någonting. Utan ingen människa i Mexiko skulle kunna tro att man är borgmästare som man lever här. Och det är väl så man upplever det när man träffar utländska delegationer. Att vi är nog ganska vanliga, vi svenska politiker. Vi lever ett ganska så inrutat svenssonliv förutom att politiken tar herrans massa tid. Så att vi skiljer oss nog rätt mycket, vi som är politiker i Sverige, mot hur det fungerar i andra länder. Och svenska politiker är också säkert sämst betalt i världen när det gäller jämförelse. Och det är väl rimligt att politiker inte är så att säga får ut miljoner för sitt politiska arbete utan lever någorlunda som ganska många människor gör i vårt samhälle. Även om jag naturligtvis tjänar lite mer genomsnittet i Sverige. Så det är långt ifrån de nivåer som man har i Sydamerika och runt om i Europa och USA och liknande. I Mexiko, ja. I Mexiko också, ja. Mm. Och vi kan väl vara ganska lyckligt lottade i Sverige över att vi har ett så öppet och demokratiskt system som vi faktiskt har. Vem som helst kan gå in i korridoren här och titta på vilka mejl jag får, hur mina reseräkningar ser ut och liknande. Det är väldigt mycket av öppenhet och offentlighet i Sverige. Och det ska vi nog vara väldigt, väldigt tacksamma för. Det tycker jag också. Jag tycker inte att det ska vara som i mitt hemland i alla fall. Mm. Det är inte bra att politikerna ska kännas hur mycket som helst. Mm. Så det ska inte vara så stor skillnad. Mm. Eller hur? Mm. Nej. Så. Ja, gott folk. Då har ni fått en liten inblick i vad som kan komma att hända i Växjö i olika delar av staden. Och ni vet också lite mer om moderaten Bo Frank. Har ni själva idéer för hur Växjö ska utvecklas så skriv gärna till mig eller mejla till mig. Jag är faktiskt världens snabbaste kommunalråd. Jag ger alla som mejlar till mig svar samma dag. Oavsett om det är lördag eller söndag eller om det är semester eller om jag är hemma eller utomlands. Och jag tror att det är nog också ganska unikt i hela världen faktiskt. Att ha kommunalråd som ger så snabb återkoppling. Så ta gärna och mejla mejl. Eller kommer synpunkter på hur staden kan utvecklas. Jag har också lärt mig det att alla som har flyttat till Växjö har egentligen mycket mer att tala om för oss än vi som har bott under väldigt lång tid. Därför att det är väldigt lätt att bli hemmablind. Så ni som kommer från andra delar av Sverige eller andra delar av världen, kom gärna med synpunkter till mig på vad som är bra eller dåligt i Växjö. Eller man har varit, va? The room was humming harder.